Åh, jag var mitt i drift här. Hej. Hur är läget? Jo, för fan. Hur har det gått med sångövningarna? Ja, framåt. Framåt. Aha. Inte riktigt där kanske. Vad har du övat mest på? Jag har nog övat mest på... Jag har varit lite på burret. Ja, burret. Ja, bra. Ja, tack. Burret, läppdaller. Ja, precis. Ja. Okej, läppdallret. Mm. Så försök lite now också. Ja, vad bra. Kanske inte lika stort. Men du, idag? Ja. Då hamnar vi på det fina ämnet falsettregister. Vi har ju upp röstregister då, som är din normala talröstläge kan man säga. Ja. Falsetten, det är ju en jättefin liten grej man kan ha använda som ingrediens i en låt. Tillfälligt eller som en effekt. Eller även över hela refrängen. Bee Gees, du kommer ihåg. De hade mycket falsettgrejer. Nej. Du kommer inte ihåg Bee Gees. Nej. Okej. Okay. Men Sisters Sisters, vet du vilka det är? Ja. De sjunger i falsett. Yes. Det är den här rösten när man pratar lite så här. Det är falsett. Mm. Så jag, lite fortsättning här. Kan du prova? Ja. Jag sjunger med dig. Ooh. Här är tonen. Lyssna på mig en gång först. Ja. Så är du. She. Nästan. Och sen nästa del är det. Ja visst. Du är i närheten. Du är denna framme. Men du börjar närma dig. Igen. Okej. Där missar du lite melodin där. Hör du när du gör det? Ja, ja. Mm. Mm. Du provar sänka en gång om vi säger härifrån då. En gång till. Fortsätt för. Nu har du bytt tonart. En gång till. Lyssna ner i armarna. Stanna kvar där. Så. Ja, du gick lite för högt där, men du var nära jag rätt nu. En gång till. A. Ja, du vet inte hur. Det är för att det är falsett. Då blir det svårt för dig att reglera. Det blir så här. Så börjar du åka. Och då hamnar du på fel toner helt enkelt. Det är det som är falsettträningen. Mm. Att klara av att göra det här. Vi kan säga 2 veckor till nästa gång, va? Ja. Vi tar 2 veckor till nästa gång och så kör du hårt på den här tycker jag. Ja. Vad säger du? Ja, jag kan inget annat än att hålla med. Ja, men då tackar jag för den här. Tack så mycket. Sessionen. Och så ses vi om ett par månader.